Det sjunde hitet segrade Bernt Persson på tiden 68,3. Tvåa var Kalle Lindgren. Trea Lars-Inge Hultberg och fyra Lasse Rosberg. Det åttonde hitet får vi se. Karl-Erik Claesson, Örnarna röd. Thomas Pettersson, Vargarna blå. Tommy Sten, Masarna vit. Och Alf Trofast, Lejonen i gul. Det åttonde hitet startas om på grund av att Thomas Pettersson hade oturen att gå omkull. Det åttonde hitet segrade Tommy Sten Masarna på tiden 70,5. Två var Affe Trofast, medan Karl-Erik Claesson hade oturen att få ett stopp. I det nionde hitet får vi se Tommy Johansson i röd, Alf Trofast blå, Benny Ekberg i vit och Lasse Rosberg i gul. Trofast får en blå huva innan han rullar fram till stället. Trofast.
I det nionde heatet segrade Tommy Johansson på tiden 68,2. Tvåa var Alf Trofast, trea Benny Ekberg och fyra Lars Rosberg. I det tionde heatet får vi se Tommy Sten i röd, Thomas Hydling blå, Bernt Persson vit och Hasse Danielsson gul. I det tionde heatet segrade Bernt Persson på tiden 67,8. Tvåa var Thomas Hydling, tre Hasse Danielsson och fyra Tommy Sten. I det elfte heatet får vi se. Istället för Thomas Pettersson som vurpade förra gången kommer nu reserven Bengt Gagner, gamarna i röd huva. I blå huva får vi se Uno Johansson, i vit Carl Fredrik Lindgren och i gul Åke Axelsson. I det elfte heatet segrade Åke Axelsson på tiden 68,8. Tvåa var Uno Johansson, trea Kalle Lindgren och fyra Benke Gagner. Det tolfte heatet får vi se. P.O. Gudmundsson i röd, Karl-Erik Claesson i blå, Hasse Holmqvist i vit och Lars Inge Hultberg i gul. Du ska med dig omedelbart till depå. Alltså det gäller för Åke Gudmundsson i blå, Karl-Erik Claesson i vit, Hasse Holmqvist i gul, Lars Inge Hultberg.
12:e heatet segrade Karl-Erik Claesson. Två var Hasse Holmqvist, 3 P.O. Gudmundsson och 4 Lars-Inge Hultberg. I det 13:e heatet får vi se Lars-Inge Hultberg röd, Tommy Sten i blå, Åke Axelsson vit och Benny Ekberg i gul.